kommer fram med de cyklarna i som är. Hejsan på er och välkomna tillbaka till köket. Nu står vi här igen. Och vi alla vet vad som komma skall. Jag har fått jättemycket frågor om att göra någon typ av julvideo, liksom julbak eller något sånt där. Och såklart, eftersom att er önskan är min lag, så står jag nu här igen och ska baka. Jag kan inte påstå att baka är min starkaste sida. Det brukar gå rätt fel. Ja, det är ju jul och vi ska ju baka julgodis, givetvis. Jag kan väl säga att mina förväntningar på mig själv är rätt låga. Jag har inte gjort det här innan. Just det, jag kan ju säga vad vi ska göra. Jag ska göra kola. Tjongkola heter det. Det är ett av Ernst recept från förra julen. Jag har aldrig gjort någon tjongkola innan, men någon gång måste ju bli den första. Och såklart ska jag göra det i en YouTube-video då. Terrific. Jag har då sökt upp ett recept. Jag kan länka det i beskrivningen så snäll som jag är. Så här gör du din egen tjong. Den berömda kolakaramellen som kommer förgylla julen. Ja, men det låter ju strålande. Den innehåller samma ingredienser som en vanlig julkola, men kommer bli hård som en karamell. Det låter ju smarrigt, eller hur? Det är, hur många steg? 5 steg. Och det ska ta 45 minuter. Och det vet vi alla är en lögn redan nu. Jag kommer stå här säkert i 2 timmar, minst. Ja, alltså jag tycker väl helt enkelt att vi tar och sätter igång. Armband ska av. Det kommer bli kladdigt det här. Det kan vara mycket matolja involverat. Håret kanske ska sättas upp. Kan jag bara få se hur förskräckligt det här ser ut? Ja, det ser förskräckligt ut. Bra. Då är allt som det ska. Okej. Men det är ju trots allt inte mitt hår som är i centrum, utan det är ju kolan. Tjongkolan, om jag får be. Så det första vi ska göra är att olja in den här med olja och sen olja in saxen och stekspadarna jag behöver. Det är liksom nu kaoset börjar. Jag vet inte, jag är inte beredd på det här. Frågan är, ska man sätta igång plattan på en gång? Jag tror inte det, va? Alltså, det här är ju lite hotfullt. Nej, men alltså jag tror ju att går man tillbaka i jul med Ernst-programmet från 2017 så finns säkert det här att se hur man gör. Men när man är en youtuber så ska man inte kolla på sånt, utan man ska göra det från receptet. Jag ska lösa det här på egen hand. Nu måste jag lägga ner den här. Okej, olja. Olja. Okej, nu är det ingen återvändo. Olja. Hur mycket ska man ha? Alltså, basically så ska man olja in det här för att kolan inte ska fastna sen i plåten, för att sen när man har kokat kolan så ska man hälla ner det på själva plåten, om ni förstår. Ja, och ni ser ju mycket. Om ni brukar göra såna här julgodis och sånt, ta gärna och kommentera det, vad ni brukar göra. I min familj gör vi inte mycket julgodis alls. Nej, vi köper bara. Men vi gjorde något år julgodis, eller jag gjorde snarare. Så vi alla vet ju hur det gick då. Jag var typ 10 och så gjorde jag någon daim. Och daim är ju lite väl high tech för en 10-åring att göra. Så att vi satt ju där på julafton och käkade bränd daim. Mums. Saxen ska vi använda för att klippa. Okej, nu vill inte jag skada mig här. Jo, men kommentera om ni brukar göra julgodis, vilket era favorit är. Jag älskar skumtomtar. Det är my jam. Då var den klar. Toppen, tjoho. Blanda socker, grädde, sirap, smör, salt i en tjockbottnad kastrull och låt det koka upp. Jag har kastrullen här. Det är min systers till hennes veganmat. Oj, hallå, får jag använda den då? Jag köper den nu. Jag har lite mått här. De är lite så här trista. Avbrutna. Det här visar ju hur mycket det bakas här hemma. Tjuff. 3. Alltså det här är ju så mycket. Okej. Okay. Vispgrädde. Hur mycket är det i en sån här? 2,5. Man ska ha smör, men jag hade inte köpt något smör. Så vi kör på margarin. Jag antar att det är en skillnad på det, jag vet inte. Jag bryr mig inte, vi kör bara, känner jag. Hallå, vänta, är inte den här halv? Varför ser den så konstig ut? Jag vet inte om det här är 25 gram nu. Jag har ingen blekaste aning. Vi lägger i bara. Ja, men det ser ut som att folk har skärt i den på fel håll. Vi tar lite på måfå. Men hur ska det här gå nu? Det var inte det lättaste. Okej, här är en. Okej, sista är sirap. Men det här är ju bara 1 deciliter. Hade vi mer sirap?
Visst är jag väl förberedd? Jajamän alltså. Titta vad jag gör. Visst luktar det gott? Säger du hej till dem också? Ha, vad händer? Tror du att jag kommer lösa det här? Nu du Kila, nu blir... Åh, hjälp! Nu blir det storkok. Koka på hög värme till 150 grader, cirka en kvart. Jag har en sån här. Den är för julskinka. Och den går bara till 120 grader. Jag behöver ju egentligen 150 grader, men nära nog. Alltså har ni sett mina armar? Jag är helt röd. För att det är så fruktansvärt kallt här. Mina fingrar är stela. För att jag fryser så mycket. Då är det illa. Okej, nu ska vi röra runt här. Hjälp, du börjar redan brännas! Åh nej, vänta. Okej, rör runt hela tiden. Rör runt. Det här ska vi inte bränna. Det luktar redan bränt. Härligt. Det går framåt. Alltså det här är på riktigt det bästa. Åh, jag älskar Disney alltså. Jag skulle ju upp till 150 grader var det ju. Och den här går ju bara upp till 120. Och den här har ju nu stängt av sig för att den har nått maxgränsen. Så att min resa till 150 grader är ju väldigt, väldigt osäker just nu. Nu vet jag inte vad jag ska göra. Den här behöver jag inte ens ha i längre för den funkar inte. Hur ska jag kunna veta hur jag ska göra här? Jag sätter en timer på en kvart. Ja. Ja, det blir bra. Nej men vänta! Vet du vad jag kom på? Det här är ju en julvideo! Jag måste ju lyssna på julmusik! Alltså ärligt talat, jag tycker att julmusik är det tråkigaste som finns. Ska vi skita i det eller? Ja. Alltså, nu har jag fått nog. Det luktar så bränt nu. Ja. Ska jag göra om? Men jag hade koll. Alltså jag skäms. Det är helt rökigt här inne nu. Och kolla på det här. Vad är det här för sorglig massa? Vad är det här? Kolla på det här. Vad är detta? Nej. Vad är det för något? En ugn och grill. Ah, jag förstår. Okej. Det här känns som, vad heter det, när det brinner. Brandsläckare. Ja. Ta lite på kanten där också. Så en bränd kolasats och en bränd kastrull och ett utlöst brandlarm senare, så har jag nu fixat en ny sats. Så vi kör väl en omgång två. Självförtroendet och humöret är på topp. Jag hoppas att jag inte förstör en till kastrull. Alltså, det är jag som måste betala det här. Det stod ju att det skulle ta 45 minuter det här. Jag har redan stått här i en och en halv timme. Men här har vi i alla fall någonting som liknar en smet. Nu vill jag bli klar med det här. Jag är less nu. Jag vill inte stå i ett kök någon mer. Jag... Men min mobil ju. Skit. Häll över kolan på bakplåten och låt den svalna. Ta de inoljade stekspadarna och vik in kolans kanter mot mitten. Fortsätt att arbeta och vika massan tills den är så sval att du kan hantera den med händerna. Olja sen in händerna och ta sedan upp kolan och dra ut den, bla bla bla, jag fattar ingenting, men vi kör på det. Det låter fantastiskt, okej. Okay. Men titta! Oh, men... Ni såg ju inte ens. Men nu fick jag faktiskt lite självförtroende här.
Nu tror jag faktiskt att vi har något på spåren alltså. Vika in. Alltså va? Jag fattar ingenting. Ska vi vika? Hur då? Den glider ju bara runt. Alltså snacka om en sladdedask. Vad är detta? Skulle man bara gojsa runt? Nej, man skulle vika. Hur viker jag? Jag tror jag har fått in knycken nu alltså. Man gör så här bara. Alltså, vad är det här? Jag blir tokig. Snälla, ställ mig aldrig i ett kök igen. Dra ut, tror jag. Jag har ingen aning, fråga inte mig. Jag chansar. Nu ska man ta och dela upp den i två. Alltså, man ska göra det till en lång stång. Men kära, det här ser mer ut som ett djur än en kola. Och den här också. Oh, nu hörni. Nu är jag back on track. Nu ni. Oj. Oh, nu ska jag inte bli distraherad här. Nu har jag ett flyt. Vad tycker du om detta? Har det varit kul? Alltså kolla på det här. Vilken trollunge. Oh. Så efter cirka 2 timmars kämpande har jag lyckats åstadkomma det här. Det är rätt färg i alla fall. Men, ja. Det blev gott faktiskt. Men jag kan inte påstå att 2 timmars kämpande och nästan ett uppbränt kök var värt det. Det hade ju varit så mycket lättare om jag bara gick och köpte det på ICA. Nej, men folk insisterar på att de ska göra sånt här själv. Och jag förstår inte det. Här har vi mitt första försök. Och här har vi mitt andra. Wow. Det här var då allt för den här videon. Jag känner att jag inte vill sätta en fot i ett kök igen på ett bra tag. Jag känner inte att jag har åstadkommit någonting med det här. Och Ernst ljög. Det är min slutsats. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var lite kul att kolla på den här videon. Ta i så fall och tryck tummen upp. Glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan så att ni får en notis varje gång jag lägger upp en ny video. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!